And the winner of the Hart Trophy is Peter Forsberg. Det här är första gången amerikanska sportjournalister röstat fram en svensk till titeln NHLs mest värdefulla spelare. Och genom Hart Trophy har Peter Forsberg vunnit allt som går att vinna i NHL. Samtidigt blev kompisen Marcus Näslund som första svensk framröstad som NHLs bästa spelare av spelarna själva. En stor dag alltså för svensk hockey och för Örnsköldsvik. Och din spontana reaktion till de här priserna de har fått? Som moderledare så är man ju oerhört stolt över vad Peter och Marcus har åstadkommit. Man blir lite stolt över att ha dem från samma stad som jag. Hur är de som förebilder? De är väldigt bra förebilder tycker jag. De är visade god sportslighet. På vilket sätt kan de ha sporrat varandra då? Ja, som personer är de olika, men dels talang och dels ambitionen är de... väldigt lika. De pejsade varandra under den tiden och tränade extra. Inte bara ett pass i veckan utan ett par, tre pass extra i veckan. Och det gjorde en träningsmängd som var enorm. Alltså. Och på söndag kommer hockeyhjältarna hem till Örnsköldsvik och hyllas. Nu vet ni det.